hennes exempel. 98 såg jag Petter på TV. Jag var 14 och köpte hans CD. Och rappen blev en grej i mitt musikaliska CV. Rapparen Boltis vid var med i Frankie Petri. Musik direkt och nyfiken fredag. Tjock och glad men ibland deprimerad. Och reste som fan hon alltid Jönköpings passerad. Aldrig nöjd och ville alltid ha mera. Spara artiklarna från Jönköpingstidningen. Boltis.tk för att få spridningen. Vi måste starta band och vi höll på i några år innan det lika snabbt försvann. Nu är det kört, nu är jag död, nu är jag klar. Jag får väl bli någon slags konsult med skillsen som jag har. Skaffa kock och tjej och skaffa barn. För det finns väl ingen där ute som känner som jag. Men nu sa det klicka, till slut sa det pang. Allt som innan var viktigt försvann. Ni kan kalla oss partiet fast det egentligen är ett band. Och se oss på turnéerna kring lite. Och ge mig chaka på gitarren. Ge mig one rock på baskaggen. Ge mig gunget, ge mig viben. All right, en gång till. Så ge mig chaka på gitarren. Ge mig one rock på baskaggen. Ge mig gunget, ge mig viben. All right. Och ge mig bubblor ifrån Norden. Ge mig mikrofonen och orden. Härifrån norra delen av jorden. All right. Tack ska ni ha, tack så mycket för det. Jag ska tala om hur det funkar så här. Lyssna. Vi släpper batteriet och elkonverteraren. Den glappar lite grann men till slut så fungerar den. Vi riggar upp här på bryggan på tre. Blir det några mynt idag? Det får vi se. Två plattor då för 50 spänn. Ta mitt kort och ring hit oss igen. Och vi kan spela på din klubb eller i ditt hem. All right, men och trottoaren är min bästa scen. Ingen fylla och gratis entré. Det är mitt nya jobb och vi har satt det i system. Släng ett mynt i caset för vi lever på det. Riga, Köpenhamn, Berlin, Amsterdam. Finns inga gränser när partiet undrar fram. De fattar väl inte vad du säger. Nej, men de fattar vår vibe. Det blir en reggae vibe by partiet. Så ge mig chaka på gitarren. Ge mig one rock på baskaggen. Ge mig gunget. Ge mig vibe. All right. Ge mig bubblor ifrån Norden. Ge mig mikrofonen och orden. Härifrån norra delen av jorden. Tänk på mig, Björne! Hårt, nästan aggressivt. Gast är så svårt och så liten publik. Pop gör väl alla och har inget unikt. Reggae-genre passar Fredrik Boltes lyrik. Så ge mig chaka från gitarren. Ge mig one drop på baskaggen. Ge mig gunget, ge mig viben. All right. Och ge mig bubblor ifrån Norden. Ge mig mikrofonen och orden. Härifrån norra delen av jorden. All right. Två plattor för 50 spänn.
Ta mitt kort och ring hit och se gärna vi kan spela på din klubb eller i ditt hem. All right.